vi skulle bli fler i familjen, sa mamma. Vad skulle det bli? Man gissar ju både på det ena och det andra. Men vet ni vad det blev? Det blev en folkis. Pappa, mamma, folkis och jag hörde liksom ihop redan från första början. Farbror Svensson brukar säga att en Volkswagen har man både råd att köpa och råd att köra. Ja, en Volkswagen är billig att köra och billig underhåll. Och luftkylning är ju som jord för vårt klimat. Luft kan inte frysa och kan inte koka. Och den är gjord för att hålla länge. Ännu vet ingen hur gammal en Volkswagen kan bli. Det är lätt att göra en Volkswagen ung på nytt. Att byta motor till exempel tar bara 2 timmar. Volkswagens värde står sig. Det är säkra pengar ni placerar i Volkswagen. Den för dig för en billig penning många tusentals trygga mil. Ännu vet ingen hur gammal en Volkswagen kan bli.